Tjena alla storfiskare! Idag ska jag ut och fiska gädda ifrån land i en liten å. Men innan vi gör det så tycker jag ni ska lämna en like om ni gillar det vi gör och prenumerera på YouTube-kanalen. Så kör vi! Några kast där avklarade. Går vi lite hitåt. Det där var så sjukt! Vilket hugg! Vilket hugg! Vad efter igen! Den är skithungrig! Jag ska snart gå ner till lilla ån här bakom och idag så blir det landfiske. Så jag har inte så mycket utrustning med mig. Det är riktigt skönt när man kör landfiske. Ett spö, en väska, en låda. Och så har jag faktiskt vadarbyxor för jag vet att det kan vara väldigt blött och sumpigt runt den här ån då. Så jag tog vadarbyxor för säkerhets skull. Jag vill inte blöta ner mig igen som August gjorde i den här videon. Så vi filmar i den här ån i våras. Så vi tar och drar på oss vadarbyxorna och gör i ordning och sen går ner mot ån som ligger här nere. Vadarbyxorna är på, min griskris-hoodie, den är nedpackad i väskan och jag tar mitt spö och ska gå ner mot ån nu då. Nu har jag kommit över vägen, ån jag ska fiska i den ligger här bakom någonstans så jag ska gå igenom en kohage här innan jag kan komma ner till vattnet. Så vi får hoppas att jag inte blir uppäten av arga tjurar och kossor. Men man får ju chansa lite om man ska till bra fiskvatten så är det ju. Så nu rullar vi under stängslet här och går ner till vattnet. Mot kossorna och gäddorna. På plats nere vid ån och en liten sak jag märkte, eller en stor sak jag märkte på en gång här, det är att det är väldigt, väldigt lågt vatten i ån och det brukar inte vara på våren när vi fiskar gädda här. Så det här kommer bli spännande att se hur det här kommer gå. Jag är lite osäker, det är väldigt grunt och klart vatten och sådär så att vi får se helt enkelt. Vi tar och riggar upp grejerna så ska vi se vad vi ska börja med. Nu är det ungefär början av hösten. Gäddorna de har börjat samla ihop sig i såna här bakvatten som vi har precis här i ån. Och ett bakvatten, där kan jag förklara för er vad det är. Här bortifrån, här kommer ån, så rinner den in här. Och här blir det som en stor rund ring. Och då tar strömmen och gör så här, den svänger runt i en cirkel. Så att det blir som en stor virvel här kan man säga. Och det är en väldigt bra ståndplats för gäddor och fiskar att stå på. Så här är ett väldigt bra ställe att fiska på om du fiskar i en å. Och just nu är det en liten mellanperiod här till det riktiga höstfisket. Så därför så kör jag på en flatnose som är en liten mellanstorlek som jag tror kan funka väldigt bra när vattnet är sådär 12-14 grader som det är nu. Och den här färgen den är jag designat i Photofish faktiskt. Och det är en liten silvrig grå abborre som jag är väldigt nöjd med. Jag tycker den ser fin ut så den här ska jag prova. Sen tar jag och riggar upp den här med våran egna Monkey with a Rod stinger som vi har utvecklat precis och börjat fiska med. Och en lite häftig sak med den är att kroken är röda så det matchar hakan och ögonen på den här jiggen. Så det ser riktigt stilrent och snyggt ut när man har den här stingen på just den här färgkombinationen. Sen är det ungefär 1-2 meter djupt här. Så jag sätter på ett sånt där litet fasklipp som de heter i tungsten. Det här är minsta vikten så det är 5 gram tror jag. Jag tror inte vi behöver mer här idag. Så då är det bara att klippa på den i framöglan där så hänger den där. På med betet i låset. Nu är vi färdigriggade för att börja fisket. Då är det bara att köra egentligen. Och för att få ut kasten lite mer så gick jag där bort ifrån hit och ställde mig så jag kan kasta liksom längre kast längs med det här bakvattnet. Alltså den går riktigt fint. Det blänker liksom den här silverfärgen i solen och med de här röda krokarna matchar så sjukt snyggt med ögonen och hakan alltså. Sen innan man börjar fisket så är det viktigt att man spänner åt slivbromsen för den ska vara hård så du kan nita grisen i munnen så du inte tappar när det väl hugger. Jag kan säga att jag har gjort det misstaget ett antal gånger för mycket så att jag har gjort det till en vana att alltid skruva åt slivbromsen innan. Några kast där avklarade. Går vi lite hitåt. Och nu när det är lite början av hösten här, när vattnet ännu inte är jättekallt, då gillar jag att fiska igen väldigt livligt så här, väldigt ryckigt, upp och ner, mycket spinnstopp, mycket snabba ryck. Det brukar trigga dem till hugg. Fick lite gräs på, det är bra tecken. Då brukar betesfisken och gäddan vara i närheten om det finns saker att gömma sig i. Nej, det verkar vara dåligt med gäddor på det här första stället. Men som tur är så är den här ån väldigt lång så det finns jättemånga ställen att fiska på. Så det är bara att gå vidare till nästa. Jag hoppas att det är fler gäddor där som vill jaga.
Första sträckan avfiskade ån. Nu är det en bit till nästa sträcka som ligger ungefär några kilometer bort. Så jag går tillbaka till bilen och tar bilen dit och sen går ner på ett annat ställe. För det blir rätt jobbigt att gå hela vägen längs med den här terrängen vid ån här alltså. Framme på sträcka 2, första stället, lite djupare här. Nu tar vi den. Och eftersom den här ån är så smal så gäller det verkligen att pricka ända in i kanten på andra sidan så man får ett så långt kast som möjligt. Som där kan man fiska hem den hela vägen och ha ett skapligt långt bra kast i alla fall. Vilket gräs! Det är lika högt som jag. De vill verkligen inte vara med gäddorna idag alltså. Då var jag tillbaka i bilen ännu en gång och nu är det så att jag kommer byta ställe helt och hållet. Den här sträckan har förmodligen för lågt vatten så det gör att gäddorna, jag vet inte om de skyggar eller om de byter platser. Så nu ska vi åka till ett ställe jag tror är lite djupare, ett lite annorlunda ställe om jag jämför med det här. Så vi ses där. Framme vid det nya stället, men klockan börjar bli rätt mycket. Jag känner att jag börjar bli hungrig så jag har tagit med min lilla gasolgrill här. Jag tänkte grilla på några korvar innan jag går ner till vattnet som den här vägen leder till. Så det blir lite lunch här, lunchpaus. Var lunchen nere, jag är på väg ner mot sjön här. Jag hoppas verkligen det här stället kan leverera lite bättre än de förra ställena jag gjort. För det har varit väldigt segt hittills. Så jag hoppas på att få första hugget här. Framme vid första stället här, det är tyvärr inte mycket djupare än vad det var på förra stället. Jag trodde det skulle vara lite djupare. Och nu var det så bra att jag hade de här vördarna för nu kan jag kliva ner så här för det är rätt grunt här. Det är inget kul att stå här uppe när det är en massa trädgrenar och skit som man inte kan kasta bra. Fisk! Fisk! Sjukt coolt, jag kastade in till den där vassen. Och den bara kom alltså precis vid vassen och bara sköt ut som en kanon. Den är inte jättestor men vad roligt hugg. Wow. Försiktigt lilla pajken. Vad har vi den? Ingen superstor gädda men ett riktigt roligt hugg. Och det var faktiskt gött att få första fisken för dagen. Då tar vi och släpper i den här rackaren. Han simmar hem igen. Igen! Fisk igen! Vad är det här? De står i vassen! Men vad? Jag hade göra ett vevtag sedan den förra gäddan. De bara totalt köttade upp jiggen alltså. Direkt efter en sekund igen efter nedslaget liksom. Bara small det. Det står ju många gäddor där men jag har kastat av där mycket nu med min jigg så för att lura dem så ska jag prova en annan färg här. Kanske jag får dem att hugga. Av med den. Hon på med den här som faktiskt är samma design fast en annan basfärg. Här ser det fint ut. Så här kan det också gå när man fiskar i väldigt små. Att man fastnar i grenar som hänger ut över ån. Man får vara lite försiktig. Vilket hugg! Vilket hugg! Alltså det kom och flög upp i luften gäddan. Det där var så sjukt. Men nej, nu hängde sig iggen.
Otur. Åh, han var efter igen! Den är skithungrig. Där! Där kom han! Han var sugen den här gäddan. Som jag sa tidigare, sånt här tidigt höstfiske, alltså det kan vara så sjuka hugg på även att gäddorna inte är superstora. Får gå tillbaka. Här då. Ska vi se om det står några fler här då. De står precis vid den här lilla vassgräsudden här. Borde även stå på andra sidan tycker jag. Det ser ju så fint ut där. Vilket hugg! Vilket hugg! Det bara small i spöet! Det där var brutalt! Alltså det lät i spöet av hugget. Den måste ha kommit rakt framifrån och bara dödat sönder den alltså. Vilken fin gädda. Kolla teckningen på den här. Den här gjorde Susan. Orange bas med lite abborreränder på. Lite grumligt vatten här så den kan nog liva upp. Ja, det här förhöstfisket som man kan kalla det är galet kul. Jag ser att det är som en liten håla där framme som inte är några löv på. Jag undrar varför. Det måste vara för att det är en liten ström där. Så jag ska försöka kasta dit nu. Landa precis i det vindstilla lästället där det inte är några löv. För där kan det vara något som sticker ut och gör så att de vill stå där. Perfekt. Det stod en där! Det stod en där! Vad sjukt! Jag kan tänka mig att det är så här max 50-60 cm djupt där inne. Jag menar här ute i mitten är det liksom 70-80. Så kasta in där och bara ta en. Jag trodde de stod där och det gjorde de. Perfekt kroken i mungipan. Den levererar den här färgen. Den här tror jag på stenhårt alltså. Superroliga ågäddor. I med dig. Nu har jag vadat ut en bit här och helt seriöst, alltså det är knädjupt vatten. Det är upp till mina knän och det är här gäddorna står. Det är därför det blir sådana sjuka ythugg. Så det behöver inte ha djupt vatten för att ha kul gäddfiske så här års. Kasta ut i strömfåran där så när jag kommer in i lugnvattnet där, det är där de står. Fint gräs det är här. Riktigt fint gräs. Och betesfisk också, små betesfiskar. Kommer jag in bakom här. Där bakom. Där står en liten gädda också. Gick till ett ställe som är lite djupare. Satte tillbaka lilla tungstensvikten. Kastar ut, lät den droppa lite, vevar, ryckte. Pang! Där var en! De står liksom inne vid klippan precis. Där satt de! Vilket hugg! Coolt. Alltså det här är grymt. Nej, jag släppte, det gör inget. Det är bara jobbigt att kroka av dem. Det viktigaste är att du får ett sjukt hugg och en rolig fight, och det fick jag. Där! Vad händer alltså? Vad är det som händer? Jag bara smäller ju på gäddorna nu ju. Jag har hittat värsta, man kan tro att det är stim med gädda liksom. Då så är jag på väg tillbaka till bilen igen. Jag hoppas verkligen jag har kunnat inspirera några av er till att prova på det här höstfisket efter gädda med lite tyngre utrustning, lite större beten än sommarfisket. Om ni skulle vilja köpa er en egen gäddutrustning och tillbehör så kan ni kolla in på vår hemsida kanalgratis.se och köpa det där. Jag hoppas ni tycker att det här har varit en rolig film, för det tycker jag. Det har varit skitkul att fiska. Glöm inte lämna en like så hörs vi nästa gång. Tja!